Muffy! Huh? Oh, well, hur gick det? Hur mycket får vi i ekonomiskt bistånd från kommunen? Tyvärr, sostanten sa att de inte ger ut bidrag till kriminella. Oh. Well, jag sa ju att vi lika gärna kunde återgå till kriminell verksamhet på en gång. Ja, du hade rätt. Är du nöjd? Tackar. Anyway, jag har tänkt på en sak. Kommer du ihåg när vi jobbade som städare på Tallybuskens äldreboende för att sno deras mediciner? Kommer du ihåg den där konstiga snubben som brukade hänga där? Du vet det där mörkhåriga creepet som brukade komma och försöka ligga med de äldre? Anyway, han brukade berätta för de äldre att han hade någon rik gammal farfar och att när han dog så skulle alla pengarna gå till honom. Fast, tror du inte att det var något han sa bara för att få de äldre i sängs? Maybe. Men jag slår vad om att vi kan få honom att dela med sig till sina gamla vänner. Brukar inte du hälla gammalt skurvatten på honom varje gång han gick? Åh, fan vad jag garva! Tror du verkligen att han ens kommer släppa in oss? Hej, hey, Jörgen! Nej men, fin besök mitt på blanka förmiddagen. Känns som om allting är upp på mig. Jag känner att jag inte orkar mer. För någonstans i fantasin finns en annan i mitt liv. Varje gång jag ser dig exploderar det någonting inom mig. Det räcker att du ler åt mig så kapitulerar jag. Varje gång jag attraheras då vill jag bara vara med dig. Ingenting jag kan hantera, jag vill ha mera. Och där är det fel på mig. Är det fel på mig? Jag kommer, jag ska bara hitta Bragokexen. Han bor lite schabbigt för att vara så rik tycker jag. Har du sett några pengar någonstans? Nej, det har jag inte. Han har dem säkert i fonder eller på något sparkonto som en normal människa. Ah shit, tror du? Då blir det svårt att råna honom. Men vad fan? Jag hade inga Bragokex. Men en så trevlig överraskning att ni två dök upp. Vad har ni hållit hus alla dessa år? Vi har suttit i fängelse faktiskt, båda två. Så det har varit lite svårt att hålla kontakten. Ja, det förstår jag. Letar du efter något? Är det Bragokexen? Hörru, bromsspåret. Brukar inte du skryta om att du hade någon rik gubbe i din släkt? Bromsspåret? Jag visste det! Du ljög bara om arvet för att få gamlingarna i sängs. Erkänn! Arvet? Ja, du pratar om min farfar. Han var jätterik, men tyvärr så brände någon ner hela hans herrgård. Och dessvärre hade han ingen försäkring. Så senast jag hörde så var han på jakt efter en ny sugar mommy. Så inte nog med att gubbjäveln är punk, han lever fortfarande? Jag tror det, men det var ett par månader sedan han syntes till. Var bor han ens? Oh well. Nej men, ännu mer besök, vad roligt. Kommer. Jag sa ju att han inte hade några pengar. Nej, du kommer inte på det där skitsnacket. Kom igen, vi sticker och lämnar den här losen i fred. Vad är det här nu då? Sån här har jag inte sett dig sedan den där gången vi skulle misshandla GV utanför Konsum. Är du kåt på han eller? Hur kan du ens jämföra honom med GV? Jag håller på din sida. Nu får ni uppföra er, vi har faktiskt gäster. Åh, honungsbullen, kan jag få låna 50 spänn? Ge henne inte några pengar. Hon slänger bara ute på en massa skit. Du, jag ska betala räkningar. Della Ice, jag vet att du ska köpa en ny Furby. Jag lovade att du inte skulle säga någonting. Jörgen Hoodies? Ursäkta. Usa Katsuki, 18 år, lovande framtid som bland annat modell, pole dancer och tandhygienist. Yeah, sure. Haters gonna hate. Och så är hon min lilla girlfriend, hon glömmer alltid att nämna det. Hey. Och den här lilla pissrottan, det är min styrdotter. Lite förvånad att du har en så ung tjej, jag trodde du föredrog gamlingar. Åh nej då, det där är ett vanligt missförstånd. Du förstår, Jörgen vågar inte prata med kvinnor i sin egen ålder. Det var därför han gick och raggade på ålderdomshem. He do not like the dry ass pussy. He likes the wap. Det här är nästan fölet. Så, Usakao. Jag förstår att det är Jörgens förmögenhet som gjorde att du drogs till honom, va? Du, jag ställde en fråga. Jag slutade lyssna.
Så hur träffades ni egentligen? Oh, you know, det gamla vanliga. Boy meets girl. Nej, men Jörgen bodde på jorden och jag på månen. Och han kom dit för att bönfalla mig om att vi skulle sluta plåga jordfolket. Men istället för att göra det så fick jag honom att smuggla upp maränger till mig. För det var olagligt på månen. Och så småningom så fick han någon typ av Stockholmssyndrom eller något och blev kär i mig. Men tyvärr så kom hans fru, Margareta Mörhår, på oss i vår affär. Så hon dödade oss båda två. Som tur var så lyckades min morsa, Salvia Frostis den elfte. Maybe you know her? No? Hon lyckades i alla fall se till att vi föddes om på jorden båda två. Fast utan våra minnen då. Så för några år sedan så träffades vi igen när jag slängde min lärarinnas cancerbesked i huvudet på Jörgen. Vi träffades spontant under ett par månader och sen så blev vi kära igen. Men då blev Jörgen mördad av Simba när han försökte skydda mig från en stor isgrej. Jag trodde Jörgen var död, men det visade sig att han hade överlevt och blivit ihop med sin exfru Margareta igen. Så de planerade att skaffa barn och grejer, samtidigt som han försökte att misshandla mig både fysiskt och psykiskt. Sen så lyckades jag döda Jörgen och allt kändes som att det var frid och fröjd. Men det visade sig att han hade överlevt och blivit hjärntvättad till att bli en zombie på Nordpolen. Men jag spelade lite av hans MP3-spelare så han blev normal igen. Dock så dog han av skadorna för jag hade försökt mörda honom före det. Sen så blev jag också mördad av hans exfru. Men vi lyckades återskapas på något sätt. Fast då hade vi fått minnesförlust igen såklart. Sen så dök Jörgens indiska tvillingbror upp och vi hade en fling. Men det visade sig att han bara var ett spöke. Så sen när det var över så blev jag och Jörgen ihop igen efter vi fick tillbaka våra minnen. Dock gjorde jag slut med Jörgen strax därefter för att han ställde in på någon McDonalds-date för att hans farmor dog. Så han stalkade mig några månader, ringde mig mitt i natten och sådär. Tills jag gav med mig och vi blev ihop igen. Det här djävulsbarnet Usakal dök också upp och hon visade sig vara mitt och Barbus barn från framtiden, så det gjorde ju inte saker och ting lättare. Men vi fick i alla fall reda på att jag och Jörgen var typ gifta i framtiden, trots att jag var konstant otrogen, så det kändes väl typ som att ja, why fight it liksom. Och nu är vi här, more in love than ever. Vi ska ge fan i Jörgens kosing. Vilken rar flicka. Vad har hon för diagnos? Ditt ansikte ser ut som en svullen måsballe. Tourettes kanske? Nej men hörni, nu ska vi väl hålla sams. Bryr inte om Usakalv, hon är bara ett litet barn. Det är så trevligt att få besök för en gångs skull, eller hur Usakalv? När ska de gå? Ursäkta Usakalv, men jag har bara så svårt att förstå varför en sån intelligent vacker ung kvinna som du skulle vilja vara ihop med en fattig slasa som Jörgen. En biskvi någon? Och tro mig syster, inte en dag går förbi utan att jag tänker på det. Men the puss wants what it wants. Well, vi kan inte alla vara feminister. Amen sister. Oh my god. De är så söta. Jag ska älska er för evigt. Och från och med nu heter ni Kafka och Mona Sahlin. Jag trodde du skulle köpa Furbies, inte hundleksaker. Ja, men det är inte så lätt när man inte har några pengar. Help me, I'm poor. Oh, Jesus, du är patetisk. Jag förstår att Rave och de andra drog iväg på en spa-weekend utan dig. Jag tyckte att det var misstänkt att alla hade fått sorkfeber samma helg. Well, whatever. Jag är glad över att slippa en hel helg av backstabbing och förolämpningar. De håller säkert på att mörda varandra as we speak. Så skönt. Det här är livet. Precis vad vi behövde. Kling, kling. Jag vill bara säga tack för en magisk helg, tjejer. Passa på att njut nu och vet att ni är alla gudinnor och de bästa vännerna en flicka kan be om. I love you, goddesses. Det är alltid så mysigt nu, Usakao inte är med. Usakao, who? Skål på er, bud. Men nu till viktigare saker. Kafka eller Mona Sahlin? Jag kan inte köpa båda, det här som Sophie's choice. Kafka har swag, men Mona Sahlin har håret. Mona! Nej, Kafka! Åh, oh, for fuck's sake! Fan vad du skräms, Usakal. Hur länge har du stått där? Jag har stått här hela tiden, ditt uttända elefantanus! Oh my god, lugna ner dig. Varför är du så jävla förbannad för? För att du håller på och tramsar när Biff och Muffy obviously är ute efter Jörgens kosing. Ja, han kanske är fattig nu, men vem vet? Han kan ha fler rika släktingar som dyker upp helt plötsligt. Vill du bli av med din boyfriend och ett eventuellt arv? Han kommer lämna dig för den där slutty Muffy. Det är över, Usakal. Nu lämnar jag dig. Varför? Jag älskar den här kvinnan mer. Hon är vackrare, suger bättre och har ljuvare sångröst. Nej. Min lilla pony, skoj och lek varenda dag. Min lilla pony, och äventyrligt ska det vara. För barnen! En sista sak. Jag vann på lotto igår. 1 miljard. Nej, snälla Jörgen, det är ju jag som är din lilla pony. Jag sa ju att det var allvarligt, men jag har en plan så jag tror vi kan lösa det. Oh well, moving on.
Ingen idé att gråta över spilld mjölk, am I right? Plenty of fish in the sea. Och gött att vara singel igen. Vänligen fuck off nu. Important decisions has to be made. Kunde vi inte bara rånat någon pensionär som vi brukar? Hoppas Jörgen fick mitt meddelande. Oh my god! Vilken fager mö! Varför finner jag dig så attraktiv? Oh, just det! För du påminner mig om min döda fru! Oh, jag saknar henne så mycket! Gunnild! Creep! Jörgen, du kom! Ja visst, jag älskar Pizza Hut! Och du bjuder, eller? Sure. Nice! Vem var det där förresten? Just another creeper. Åh nej! Jag kom för sent! Hell no bitch, that money is mine! Jörgen, kommer du ihåg den där gången som du hittade ett foto av dig i min plånbok? Och jag sa att den hamnat där av misstag? Ja just det, du råkar missta mig för din kusin va? Och kommer du ihåg den där gången som du hörde mig gråtskrika att jag älskar dig i regnet efter dig? Och att jag sa att det bara var en hostning sen? Det måste varit en riktig otäck förkylning, kanske halsfluss till och med. Och kommer du ihåg den där gången som du hittade mig onanerande i din säng över en real size affisch med en bild på dig? Och jag sa att du hallucinerade? Ja gud, tänk att någon hade drogat mig mitt på dagen utan att jag märkte. Obehagligt värre. Vilka härliga minnen. Det är skönt att ha kompisar, hörru. Och den där gången när du glömde spola efter dig och jag gick in. Fan vad det stank. Ja, oh, men vilken besvikelse. Jag trodde jag och Muffy var ett team och så smidde de planer utan mig. You really can't trust no bitch. Ring upp dig, är du man eller musfjärt? Du har en ny partner in crime nu. Vi måste lägga vantarna på whatever cosing Jörgen har och frilandet innan den där löskekonan hinner skrita till verket. Jag ringer min gamla SO-lärare Ballongbritt och säger att hon ska anfalla Jörgen så att han blir gravt skadad. Hon är skyldig mig en tjänst sedan jag smugglade in rent helium från Krakow. Vad ska jag göra då? Du ska boka flygbiljetterna till former Yugoslavia Republic of Macedonia. Jag tror man säger Nordmakedonien. Okej, okay, that's it. Och så den här gången när du fes i matsalen precis efter du har lagt upp ärtsoppan. Och så den här gången när du snubblade. Okej, okay, I get it. Jag skämde ut mig ofta, all right? Ja, verkligen. Good times, du. Huh? Jörgen, jag försöker bekänna någonting här. Och du gör det väldigt svårt. Ända sedan första gången jag såg dig stampla in på Tallbuskens vårdhem med den där småkåta blicken. Så har jag... varit hopplöst förälskat. Muffy? Är det sant? Vad glad jag blir. Vem är den lycklige? Nå, ända sedan du såg mig så har du varit förälskad i vem? Come on, spill the tea, girl. How dare you! Ska du kalla tigerballet för ett creeper när du själv inte är någonting annat än ett sladdrigt brottslingsslöder? The creeper! Släpp mig genast, din jävla gris! Nuff. Really? Tro mig, darling. Jag vill inget hellre än att slippa titta in i din snuskiga fetischspegel, men jag... You know what? Jag tänker inte titta i din snuskiga fetischspegel. Så disgusted är jag av dig. Nej, men sådär kan du väl inte göra hur som helst? Tänk om det är mig ni har letat efter hela tiden, Det är en risk jag är villig att ta. Tigerballe! Det är en galen ballongkärring fri i parken. Utrym genast för egen säkerhet. Oh, tack, brudar. Er kan man verkligen lita på. Alltid är då. Toodles! Yahoo! Oh shit, här kommer hon. Stay ready, Usa Kalv. Showtime, bitch. Min gamla kompis! Nu har vi pluggat till en så ämne. Hur var det nu med deflation? Åh, för helvete, jag borde fattat att ni två känner varandra. Det är klart jag ställer upp för min gamla favoritelev. Någon knackar på min undertrosa. Vem är min misshandlad? What a punchable face! Rör inte min kompis. Så länge jag har sökt efter en älskare. Come on, darling. Kiss me. Usakao? Vad är det här nu då? Jag visste det. Du och Ballongbritt har en affär. Nej, jag försöker rädda dig, ditt jävla pucko. Men gud, jag vet inte vad jag ska säga. Vanligtvis så prefererar jag ju män. Men om det är med dig så är det okej, älskling. Jag är inte lesbisk.
fostret? Varför? Jag kommer! Jag är nästan där! Jag kom! Oj, jag fick dig! Oh, crap! Jörgen, var är Usakalv? Oh, fuck! Ligger du här och skräpar, va? Ditt pucko. Well, they all come crawling back for the beef in the end, don't they? Gross. Varför är du klädd som en av bibliotekarierna? Wait, säg inte att du jobbar här nu? Mm-hmm. Oh, wow. Yeah, det är lite trist, men hedligt jobb is the way to go. Det ligger en ledig tjänst ute, you know. Kom igen, Muffy, det kan bli som förr. Mm-hmm. Men this time, we'll do it the Muffy way. Ta-da! Hela Jörgens förmögenhet i en liten box. Holy shit, du lyckades! Får se. 136 spänn? Wow, allt det där jobbet för 136 spänn? Knappast en bedrift, really. Jag menar, 136 spänn, det räcker till en Vesuvio. Du kan behålla din honungsbulle, för jag har Vesuvio. Ja. Kafka, annars gör jag slut! Mona Lisa är snyggare! Kafka har karisma! Tjejer, jag har blivit trånad faktiskt. Kafka, Mona Lisa!